Multi-Phantom Creation. Hela Skåne har den senaste veckan blivit övertaget av zombies. Vad som orsakat utbrottet är ännu inte känt, men militären har satt hela landskapet i karantän och spärrat av Öresundsbron. Nu till dagens huvudnyhet. En deltagare i Paradise Hotel har trampat i en vattenpöl så hon blev alldeles blöt om fötterna. Åh nej, var är jag? Mitt ute i skogen nu. Vad har hänt? Var är jag någonstans? En sten. Jag plockar upp det igen. Fan vad läskigt spel. Där är skog. Det har inte jag sett i verkligheten. Jag bor i stan. Okej. Hej och välkomna till Apocalypse Skåne. Det vill säga Felix och Basse spelar 7 Days to Die och suger Dase. Men det är undertiteln. Precis, det där är undertiteln. Och Apocalypse Skåne är bara för att det ska ha lite mer fancy namn då. Ja, precis. Det ska låta jättekult, fast det är inte coolt. Nej, precis. Ungefär så. Det vi ska göra här, det är helt enkelt att vi spelar detta, försöker överleva, snackar massa skit och förhoppningsvis så hittar vi då vilka det är som har gjort att hela Skåne blivit ödelagt och förstört i en zombie-apokalyps. Ja, det är vår motivation va, så här i våran... Vi ska hämnas Skåne. Precis, jag har redan träffat på en zombie här alltså. Jag kan bjuda dem på lite kaffe. Vill ha? Ja, det är en fredsgåva. Vad fan? Jag måste vara långt ute i ingenstans, för det är bara skog och backar och skit överallt. Det måste vara själsböke alltså. Nej, det är nog själsböke. Jag lägger till det på den här kartan, kompiskartan. Kompiskartan. Är det som den, du vet, Harry Potter-kartan där man kan se folk när de går? Ja, och se fotsteg som går. Lord Basse, jag ska tracka dig. Trakassera. Jag ska nog trakassera dig Basse, jag kommer ha med en fackla, jag ska döda dig. Okej, där, åt det hållet ska du vara. Vi går mot varandra till att börja med. Det är nog en bra början, att vi liksom hittar varandra överhuvudtaget. Ja. Så vi kan samarbeta. Och så att jag liksom kan, ifall det kommer en zombie kan jag springa därifrån, så kan jag ta dig istället. Jo, det är nog en idé alltså. Oj, nej. Vadå? Dit ska vi inte. Jag hittade nu ett stort hus, ser det ut som. Det är typ stort 10-15 zombies runt omkring. Är det typ ett mansion? Ja, tror det. Jag går runt detta. Gör så. Och där var någon zombie. Jag kan försöka döda den här med mina knytnävar. Jag hittar lite fjädrar. Jag vet fan vad jag ska ha det till. Man kan göra pilar med det typ, om man gör ett amboss. Men det är ungefär allt. Ja. Förresten, ifall folk undrar varför saker typ så här, vad ska man säga, växer fram medan jag går, så är det för att min dator är skitdålig. Nej, jag dör nu tror jag. Nej, okej, kanske kan springa. Du verkar klara dig. Oj. Vad var det du skulle säga, Felix? Ja, jo. Om folk undrar varför typ allting växer fram medan jag går, så är det för att min dator är skitdålig. Och jag måste ha nästan allting på lägsta inställningarna. Så det är därför det suger. Säg som det är, Felix. Du är närsynt. Ja, precis. Jag är närsynt. Så det är så här det ser ut. Ja. Det här är min värld. Välkomna. Ja, jag dog. Du? Ja, det gjorde jag. Av vad? Zombies? Ja, en fet zombie. Jag gillar också att alla de har så här Hawaii-skjortor på sig. Så inte nog med att det är så här zombie-apokalyps. Det är ju mode-apokalyps också va? Am I right? Ja. Då ska folk inte se den skjortan jag har på mig nu. Det är också mode-apokalyps. Det är nästan man tagit liksom sån här 50-tals tapet och sytt om den till en skjorta liksom. Ja, precis. No offense. Ja. Det är så roligt, men jag gillar den. Jag brukar ha ganska fula skjortor, men jag är i alla fall medveten om det själv, så då är det okej på något sätt. Det är lite av en grej också. Ja, precis. Det har blivit det. Speciellt den här som ser ut som en jävla djungel, den skjortan. Ja. Den verkar folk, jag tror den gjorde folk lite arga. Ja, faktiskt. Jag tror du hade den i, vad var det, Blodsbröder. Första och enda gången hittills i alla fall. Och det var väl någon som till och med så här kommenterade typ så här bara, alltså att jag borde tagit av mig den skjortan. Ja, typ så här, att jag inte borde haft bra den recension, men ta av den där jävla skjortan. Precis. Bara, du kunde skippat den va? Ja, precis. Alltså, vi är i närheten av varandra nu. Är vi det? När jag dog så spanades jag mycket närmare dig. Det var ju faktiskt bra. Ja. Då kan vi... Vilken tur att jag dog. Då kan vi dö tillsammans nästa gång i alla fall. Ja, precis. För detta är verkligen mitt ute i ingenstans. Ja. Det finns en väg faktiskt. Jag fick jag bort en väg. Ja, det hade faktiskt varit mycket mer logiskt. Jag är dum i huvudet. Vänta, vad fan, nej. Jag är infected nu. Oj då kommer du dö inom 7 dagar, tror jag det. Det är ju 7 days to die. Ja, det är det. Det är därifrån du får sitt namn. Alltså att infektionen tar 7 dagar att verka liksom. Och på var 7:e dag så kommer det nya typ horder med zombies och lite sånt där. Och de blir mer aggressiva. Så att ju längre man överlever desto svårare blir det.
Så de har alltså verkligen tänkt till när de gav det namnet? Ja. Okej, jag ska ta emot vägen. Så kan vi följa den söderut kanske. Jag tror jag har så här stukat foten nu. Här är en gris som springer i en cirkel också. Den kan jag stå kvar och kolla på i några timmar nu. Lägg på Benny Hill-musik på den, det blir jävligt roligt. Vad fan, du har gått jättelångt i vägen. Ja, men vi hittade den här vägen som vi hittade innan. Alltså jag känner att vi är inget bra team under en sån här zombieapokalyps alltså. Nej, jag måste liksom boxa ihjäl 2 zombies här nu. Om jag kan. Annars kan jag komma och double-teama det. Ja, gör det. Det blir ingen ork att springa eller någonting. Nej, det har inte jag heller. Jag kanske går sätta mig här och bara vila mig. Det är hopplöst. Alltså det är antagligen något i den här stilen det skulle gå för oss under en zombieapokalyps. Ja. Vi skulle vara värdelösa. Verkligen. Ingen har någon kondition eller någonting. Nej. Vi kan inte göra vapen. Vi kan inte liksom döda djur. Nej, vi skulle vara döda. Då får jag inte hjälpa till nu. Jaha. Innan jag dör. Jag höll på att samla ihop grejer här. Gör inte det. Nej, okej. Dö. Alltså, de här borde fan ta på sig ett par byxor, känner jag. Nej, jag är stonad. Jag dog. Oj, vad är det för en? What the fuck? De typ glitchar ur. De här zombierna ibland. Bara flyger runt. Nu kommer flygplanet. Hämta vad den lämnar, så ska jag födas på nytt. Jag ser alltså inte. Det kanske inte ens släppte någonting. Vad är det för sätt? Kommer här och ge en hopp om överlevnad. Alltså bara, nej, nope. Jag ska gå och slå en jävla hjort i ansiktet, om det nu är en hjort. Har du inte gjort det redan? Hopp. Klipp bort det, Basse. Nej, jag kommer till en bro nu. Som leder rakt ut till en ödemark. Här borde ju kunna finnas mer grejer, känner man. Jo, det skulle kunna finnas. Det ser mer ut som en soptyp, tycker jag. Så jag är också i ödemarkerna nu. Även på samma ställe. Ja. Ungefär. Fuck. Jag fick satt ett gift på mig, tror jag. Åh, då shit. Ett bi och en zombie till. Det kanske är typ svårare saker här ute i ingenstans. Jag vet inte, i stan ska det vara svårast grejer. Typ hundar som springer och sånt där. Hundar som springer. Jag gillar mina hundar stillastående. Precis. Nej, det här... Nej, jag kommer dö. Jag tror på en zombie som brann. Jag börjar brinna nu och jag kommer nog dö typ när som helst. Jag ska se om jag hittar dig, så kan du kanske, jag vet inte, typ mirakulöst rädda mig. Tveksam, du har inget vapen eller någonting. Nej, jag vet inte, men du kanske bara kan säga allt kommer bli okej, Felix. Fast det inte kommer göra någon nytta. Sätt dig ner och tänk på något vackert och glatt. Så gör det inte lika ont när zombierna sliter av alla dina kroppsdelar och du käkar upp dem. Precis. Tänk så. Jag hittar precis en svart bandana. Så nu gör jag den coolast av oss. Eller tvärtom, alltså. Du har bara kallningar. Jag har kallningar och en svart bandana. Oj, dit ska vi inte, nej. Jag såg precis en hund. Nej. Och det är typ det farligaste i hela spelet. Det är extra farligt om man är allergisk mot hundar. Jag säger inte. Så du kan ju faktiskt inte säga att det är farligt för oss för vi är inte allergiska mot hundar. Jag hittar mer kläder nu. Ett lila linne. Lila sån här douchebag-linne heter det. Och en blå mössa. Så du kommer verkligen se ut som en douchebag nu. Ja. Douchebag-linne och kallingar, det är du. Det är verkligen ultrahäng där alltså. Jag har inte ens byxorna på mig. Nej. Friskt vatten. Alltså i den här jävla soptippen finns det nog inget friskt vatten. Jag hittade en kylare eller något. Då så. Kylare? Ja men seriöst, jag kan inte svenska längre. Kylare? Kylväska. Cooler menar du på engelska? Jag menar cooler. Kylare. Samma grej. Det är ju så mycket coolare att säga det på engelska. Den funkar ju faktiskt. Ja, det var första som funkar. Alltså, nu är vi i stan. Ja. Jag har absolut ingenting att försvara mig med. Inte jag heller. Om det kommer en hund nu så är jag körd. Helt körd. Så jag lägger liksom alla mina viktiga grejer lägger jag bort nu. Shit! Jag skulle inte gjort det. De har inget bandage att lägga. Det här med att vi ska försöka överleva. Jag känner att det går inte så bra hittills i alla fall. Fuck, en hund. Nej. Vad är det? En rottweiler eller vad fan är det för? Stick. Dog du igen? Jag dog igen. Det här går inte alls bra alltså. Yes, en pickaxe. Det är någonting. Ja, det kan man ju slå folk med. Fly igen. Pickaxe. Tack så mycket. Kan jag överleva lite kanske till och med. Då har du en chans i alla fall. Jag är fortfarande chanslös. Jag känner att vi borde nu sticka iväg från stan. Det är nog en idé. Jag är precis utanför stan nu. Vilken sida? Vi kan kolla. Kan du inte se? Vänta, nej. Jag blir dödad. Nej, fast jag är inte utanför stan, det var inget. Okej, jag förlorade min pickaxe. Shit. Jag är i... vad är jag? Jag är i röstången. Det ser ut som röstången. Som röstången, ja.
Känner igen det här stället alltså. Lägg ner röstången. Klockan är 4 nu. Du måste väl hitta någonstans att överleva natten nu. Slå läger. Ja, det är antingen det, slå läger någonstans upp på ett hustak eller någonting. Eller typ springa ut i öknen och hoppas att ingen kommer nära. Ja. Jag hittade ett ben. Jag ska göra en bone shiv. En benskiva heter det. Det är en sån de gör i fängelsen. Alltså som ett improviserat vapen. Fast inte av sina egna avhuggna ben utan av tandborstar. Ja, precis. Så blir man trött och så kommer det fler zombies och så kan man inte fly. Och så är man död. Okej, nu är jag infekterad också. Alltså, ingenting går som det ska alltså. Alltså, det går verkligen inte alls som det ska för mig heller. Jag kommer dö igen snart. Nej, jag behöver nästan ett handikapp. Ja, precis. Inga zombies. Kan man bara ta bort dem, jag vet inte. Och en bil, jag kan kolla igenom den. Där brukar kunna finnas bra saker. Yes, ett lite bättre vapen. Vad var det för vapen? En stenyxa. Men här är typ 20 zombies i den här byn. Så yeah. Men en stenyxa, det är bra. Nu hade det här varit Minecraft så hade det liksom varit well on your way där. Precis. Men det är inte det. Nej, ja, det är ju typ Minecraft med zombies. Jag måste hitta ett hem nu alltså. Någonstans att sova på natten. Om du hittar så här typ en liten by eller någonting kan du gå dit. Det är det jag gjort, men det funkar inte. Jag känner under en zombie-apokalyps är nog en av de sämsta sakerna man kan göra att plocka upp en massa stenar och lägga i sin väska. Det är precis det jag har gjort. Okej, jag hittade en garden hoe och en motor. Med motorn och lite annat så kan man göra typ en... Alltså jag vet inte vad det är, men det är typ, det liknar en sån som man har när man typ ska borra hål i isen när man ska pilka. Fast motordriven. Okej. Så och man kan de döda ska zombies. typ vara skitbra och döda sånt. Ja. Men de kräver bensin. Jo. Det är synd att vi inte spelar som Mulle Meck. För hade han sett alla de här sakerna hade han säkert sagt bara det här kan man bygga något av. Fast det inte mekar sens alls. Han är så god varje gång jag öppnar stod på sig. Och när man ser man på en grönka. Den kan man bygga något av. Men jag tror nog det är nog en idé ändå om vi typ så här båda typ så här, vad ska man säga, hänger på samma ställe. För att då kan man hjälpa varandra. Ta mig igenom den dörren innan någon kommer döda mig. Nej, du är skitlångt iväg bara så. Och jag måste igenom så här ödemarker och där kommer en hund också. Ja, det är kört nu. Ja, ser man en hund så är det bara nope. Yep. Ja, farväl. Sen är jag ju lite mer av en kattmänniska också va? Precis. Så jag kan kanske överleva natten. Jag hoppas det. Nu, alltså. För då har vi kanske ett ställe som vi kan utgå från sen. Okej, jag hittade några brallor. Så nu är jag fullt klädd. Ja, jag har fortfarande bara kallingarna på mig. Jag tror jag kommer inte ta på mig några kläder sen heller. Okej, jag har hittat ett hus nu som är typ orört. Än så länge så är det ingen zombies på väg in. Så jag känner mig lite säker. Jag är mitt ute i skogen och det börjar bli mörkt. Så jag känner mig verkligen inte säker. Men Kul för mig. Ja, nej, never mind det där jag sa. Oh my shit. Döda. Okej, jag dog. Jag skulle bara stanna på taket där egentligen. Det var ju skitkorkat att gå ner. Jag hade bara kunnat hugga ner den där trappan och vara säker. Ja. Jag är tillbaka i röstången nu. De springer. Mot mig också. 3 stycken, varav en tjock. Dag 1 har verkligen varit en mardröm. Alltså vi har dött så många gånger. Ja, men jag vet inte vad jag vill ta vägen nu också. Det är det. Men jag kan inte. Jag jagar fortfarande. Nej, det är jag inte. Jag är undetected, står det. Okej, nu ska jag inte röra mig på aslänge. Okej, jag tycker att vi gör så här. Vi sitter här och hukar och är livrädda. Pissar på oss och fryser och huttrar tills det är morgon. Sen kör vi igen. Ja. Ifall det inte kommer zombies så springer. Wow. Där pajade den. Nej, jag är död. Där. Nej, kom igen. Nej. Nej. Vad bra det gick, Basse. Vad bra det där gick då.